Ja, jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men i mitt utkast står det att predikan heter Dom över Guds hus. Och det är väl ett intressant ämne kanske. Det står att en eld är upptänd som vi måste gå igenom för vår prövning eller formning. Och det står att domen måste börja på Guds hus. Första Petrusbrevets första kapitel och fjärde vers. Natten mellan den 18 och 19 i tredje fick jag ta emot en profetisk hälsning från Herren. Den drömmen var kristallklar. Men i den drömmen var en atmosfär som var, ja, det går inte att förklara när Gud kommer, men det var en djup bedrövelse och en sorg samtidigt. Jag upplevde så tydligt att Guds ande är så bedrövad över att ledarskapet i det här landet inte vill lyssna på sanningen längre. Och Gud sa att vi skulle lägga våra budskap i ett brev och sända ut dem till ledarskapet i det här landet. Jag tror inte det är bokstavligen, för vi fick ju hålla på och klistra kuvert i evighet. Men jag tror att det här budskapet som går ut är något som kommer att beröra. Jag vet att det redan har gått runt. Jag har ingen aning om vad Elvar skulle säga idag, men dom över Guds hus var ju vad jag skulle säga då. Och jag kom att tänka på breven i Uppenbarelseboken, det första jag tänkte på. Johannes skulle ju skriva brev till alla de här församlingarna. Jag fick uppleva hur anden förde mig. Det går inte att förklara när anden tar tag i en. Jag har varit med om det här förut. Och förde in mig. Där jag ser hur ledarskapet får det här brevet som är skrivet. Budskapet. Och man tar alltså och läser det här. Den ena efter den andra och läser. Och de försöker att läsa budskapet. Men det var ingen som kunde läsa och förstå. Det var ju intressant ditt inledningsord. Läsa Bibeln kan vi ju alla, men att förstå den är ju också något vi måste göra, va? Hebreiska shma, va? Det handlar om att lyssna, förstå och göra. Och trots att brevet innehöll en klar beskrivning om vart vägen gick, hörde jag tydligt hur man sa en efter en: jag förstår inte det här. Jag kan inte förstå det här. Och det här var exakt vad Jesaja profeterade om i Jesaja 29. Och då fick jag de här verserna. Häpna och förundras. Stirra er blinda, jag blir blinda. De är druckna men inte av vin. De raglar men inte av starka drycker. Ty Herren har utgjutit över er en ande av djup sömn. Han har tillslutit era ögon. Han har höljt mörker över profeterna och över siarna, era ledare. All uppenbarelse har för er blivit som orden i en förseglad bok. Räcker man en sån bok åt någon som kan läsa och säger läs detta, så svarar han: jag kan det inte, den är ju förseglad. Och räcker man den åt någon som inte kan läsa och säger läs det här, så säger han: jag kan inte läsa. Herren har sagt: eftersom detta folk nalkas mig med sin mun och ärar mig med sina läppar och men låter sitt hjärta vara långt ifrån mig, är fruktan för mig bara ett inlärt människobud. Se, därför ska jag ännu en gång göra underbara ting med detta folk, ja, underbara och förunderliga. De visas vishet, alltså mänsklig visdom, ska förgå, och de förståndigas förstånd
sinne och ögon, va, ska förmörkas. Ve dem som går ner i djupet för att dölja sina rådslag och sina nätverk, va, för Herren. Som bedriver sina verk i mörkret och säger: vem ser oss? Vem känner oss? Ja, försök att gömma dig för Gud om du kan. Vers 14. Den hebreiska grundtexten kan säga så här: därför ska jag mitt bland detta folk göra ett fullbordat verk. Halleluja, vad var det Jesus ropade när han hängde på korset? Det är fullbordat. Ja. Jesu korsfästelse är både grundstenen och slutstenen, och huset är redan färdigbyggt. Och då kan man bara falla ner. Gode Gud, vad har jag för material att komma med in i ditt verk? Psalm 118, vers 2. Jag tackar dig, Herre, för att du svarade mig och blev min Jesus, va? Frälsning Yeshua. Den sten som byggnadsarbetarna kastade bort har blivit en hörnsten. Herren har gjort detta, så kommer det samma hebreiska ord igen. Fullbordat, eller underbart, fullbordat är det i våra ögon. Vilkas ögon? Ja, de som går korsets vägs ögon. Halleluja. Och vet ni vad verserna innan handlar om? Jo, det handlar om tuktan. Väl tuktade du mig, Herre, men du gav mig inte åt döden. Detta är porten, de rättfärdiga ska gå in genom den. Ja, den är ganska smal, va, för du kan ju inget ta med det, så att säga. Halleluja, fattar ni? Här står byggmästarna, vet du, och ska försöka bygga Guds verk. Och så står resten och bara faller ner och ser att det är omöjligt att komma in om inte Gud gör något. Ja, jag är korsfäst med Herren, sa Jesus och Paulus. Det enda sättet att komma in, nämligen. Vi kan endast formas och tuktas av Herren för att komma in och sättas på plats av honom i det huset. Vi kan bara falla ner inför den levande stenen och be honom forma mig så jag blir lik honom. För Gud har nämligen bara ett mått. Hörnstenen. Kommer ni ihåg förra gången här jag såg en syn, det sista vi såg? Då såg jag en byggvinkel. Ja, den mest perfekta stenen som finns, va? Eller hur? Det är Jesus Kristus. Han är: älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och din nästa som dig själv. Vem klarar av det måttet? Det finns bara en, Jesus Kristus. Halleluja. Sen formar han oss, va, på vägen. Vi kommer aldrig att bli fullbordade på den här sedan evigheten, men vi ska ha våra sinnen riktade på den vägen. Och nu kommer det ju det här, när ni vet att det är fullbordat, då går vi till Petrus. Första Petrus 2 och 4. Kom till honom, den levande stenen, den perfekta, va? Som väl är förkastad, föraktad av människor, men utvald och dyrbar inför Guds ögon. Och låt er själva som levande stenar byggas upp, formas, prövas till ett andligt hus. Ett heligt prästerskap som ska frambänga andliga offer som Gud vare tack i Jesus Kristus tar emot med glädje. Det är bara det han gör i våra liv genom den heliga ande som räknas inför Gud. Det är det enda värde vi har att komma med. Så är det Jesus. Kolla nu. För det står nämligen i skriften, nu kommer den här stenen igen. Se, jag lägger i Sion en utvald dyrbar hörnsten. Kom ihåg nu att det är den kristna församlingen han pratar till. Så det gäller ju både judarna då, men nu gäller det de kristna idag. Ja. Den som tror på den, alltså formas och prövas så han blir lik den, va, ska aldrig komma på skam. För er som tror, alltså er som formas och prövas,
är den alltså dyrbar. Men för dem som inte tror, har den sten som byggnadsarbetarna kastade bort eller fraktade blivit en hörnsten och en klippa till fall, nämligen förhärdelse och dom. De stöter emot den därför att de lyder inte ordet, så var det också bestämt. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds egendomsfolk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörker till sitt underbara ljus. Kommer ni ihåg vad underbara var på hebreiska nu? Fullbordade verk. Så den som vandrar i ljuset vandrar alltså i Kristi fullbordade gärningar, va? Eller hur? Underbordad är pela, hebreiska fullbordat. Ja, det finns ingen annan väg, va, än att vandra än i fullbordad gärning, än att vandra i ljuset, med andra ord. Och nu säger Daniels boken samma sak som Petrus, nämligen att det måste komma en dom över Guds hus först, för han nämner också luttring. Och så nämner han mer. En upptänd eld för prövning och luttring och formning, sa ju Petrus, 1 Petrus 4:12. Och Daniel 12:10 talar om en förseglad bok, eller hur? Det vi tog upp i Johannes förut, eller i Jesaja menar jag. Daniel talar också om luttring och prövning av många, Daniel 12:10. Men bara de andligt visa skall förstå budskapet, Daniel 12:10. Vad var nu budskapet? Det har ni ju hört redan. Har ni fattat att Guds hus är fullbyggt redan? Vi kan inte bygga. Vi kan bara falla ner. Ja, det är det här budskapet ni ska lyssna till, kära ledare i det här landet. Ni kan inte lägga till någonting av er egen kraft och visdom i Guds hus. Vi kan bara falla ner och be om nåd och hjälp. Gode Gud, forma oss. Men de ovisa skall inte förstå skriften. Daniel 12:10. Nu fattar du vad det är för bok, va? Ja. Och så predikar man nu, va? Vad var det du sa om vetet förut? Hästarna, va? Men de som har den här läran nu om uppryckandet före vedermödan, de säger ju att innan han är i himlen så har ju församlingen rycks upp. På 70-talet åkte man runt och lärde ut varenda en i era församlingar att när Johannes rycktes upp så rycktes församlingen upp innan inseglen ens har öppnats. Och nu är vi vid hästarna och församlingen är kvar. Någon har fel. Någon har fel. Så vill jag inte säga mer. Ni får pröva vad jag säger. Nu gjorde mig anden i den här drömmen mig uppmärksammad på att det var något konstigt med deras ögon. De såg ut som de var påverkade av en drog eller något annat. De såg alldeles dimmiga ut. Så får jag en stark tanke. De är påverkade av villfarelsens andemakt. Det finns två konkreta bibelställen där det uttryckligen står villfarelsens andemakt eller antikrists ande, som är en dom. Den ena är Andra Thessalonikerbrevet 2 och 11. Där står det om villfarelsens andemakt. Och den kommer som en dom från Gud. Och den andra stället är 1 Johannes 4:1-6. Det står det om antikrists ande. Och ni vet att anti på grekiska kan betyda istället för. Istället för. Så vill man inte ha det äkta så får man en annan Jesus. Då går jag upp och fixar frukost, startar min dator, trycker upp mitt Facebook-flöde och det som kommer upp först är Per-Arne Imsens inlägg. Och mina ögon bara, wow, jag hade nyss drömt det här. Och så ser jag, käre Gud, vilken bekräftelse. Det står att
Pingstsamfundets ledare rekommenderar jesuitordens panentistiska villolärare. Varför Daniel Alm? Frågetecken. Var inte den bekräftan på en dröm, så säg. Eller hur? Jag blev chockad. Daniel Alm, ledaren för pingströrelsen i Sverige, gör tydligen reklam för Ignatius av Loyola, en katolsk mystiker. Visst ni en annan sak? Han kunde få folk att sväva i luften också. Så vi, istället för de här skratt- och skakmötena, så kommer väl svävarmöten snart. Det kommer väl inte att dröja speciellt länge. De brukar ju följa med. Förra gången vi var här så satt ju en syster här som personligen känner den person jag ska citera nu. Som har varit hemma hos honom till och med och gått i bibelskola där. Jag vill citera pastor Kate Malcolmson. Ifrån ett YouTube-klipp, och jag ska översätta det direkt från engelskan till svenskan så det är lättare att förstå vad det kommer att släppas lös snart. Han säger så här: jag städade kyrkan innan söndagsmötet en dag när jag fick vara med om något väldigt konstigt. Det var helt plötsligt som en andemakt fanns i rummet. En väldigt stark villfarelse. Det var som om mitt sinne attackerades av väldigt starka tankar och upplevelser, som en ocean som kom emot mig. Det varade ungefär 30 sekunder. Och fångade hela mitt sinne. Det var fruktansvärt starkt. Jag kunde bara tänka så här: Gud i allting. Och allting är Gud. Gud är i alla religioner. Och alla religioner leder till Gud. Det var som en våg som sköljde över mig. Jag stod helt fastfrusen när detta pågick. Och till slut kom jag ur greppet. Jag ringde senare på kvällen till ett annat land. Till en annan broder. Som hade haft exakt samma upplevelse. Det är ju märkligt. Och då upplevde jag, säger Kate, det kommer att släppas på en så stark demonisk aktivitet över kristenheten. Till vår prövning. Till vår, hör nu, till vår prövning. Gud är i allting och allting är Gud, är New Age, va? Ja, det var precis vad den boken som Imsen varnade för har med att göra. Då förstår vi hur djupt, jag sa förra gången jag predikade här att New Age redan har infiltrerat kristenheten. Nu kommer en annan Jesus. Och jag tror att det kommer att komma så mycket falska under och tecken så vi kommer att häpna snart. Dammluckorna öppnar för en superstark demonisk villfarelse som kommer att svepa iväg alla som inte bygger sina liv på klippan. Var så säker. Och de kommer att kalla det för väckelse. Gud har ett mönster när han dömer. 1. En andlig dom kommer först. Det är alltid förhärdelse av hjärtat. Det är en dom från Gud. Det kommer till uttryck genom att folk inte längre vill höra Guds sanna profeter. Så var det i Gamla testamentet och så är det nu. När detta har nått en viss nivå kommer Gud att tillåta en hel svärm av falska profeter. Så de falska profeterna som kommer är alltså en del av Guds dom. Och du ser det ju i andra Thessalonikerbrevet 2. De gav inte kärleken till sanningen rum så de kunde bli frälsta. Och märk väl att det står att Gud sänder detta. Och då ska du veta att Gud på hebreiska i första hand betyder domare. Domare. När detta har nått en viss nivå då övergår det i yttre dom. Kommer du ihåg först? Andlig. Moraliskt förfall alltså. Sen kommer
yttre dom, eller materiell dom om ni så vill kalla det, tog ju elvor upp förut. Babylonerna ödelade Jerusalem 586. Romarna gjorde det med Israel, va? Jerusalem år 70 när de förkastade Jesus och apostlarnas budskap. Drömmen som jag hade känner jag på mig att någonting är på gång att hända. Och jag kom faktiskt att tänka på att Gud har varnat många år. Många, många år. Kommer ni ihåg David Wilkerson att han var i Philadelphia i Stockholm? Ja, det hånlog man nästan åt, va? Ja, men det har ju med det här att göra. För apati, det är ju att man inte längre blir berörd av Guds ord. Det är apati. Ja. Och det var det han sa. Han vaknade ju på natten och sa, han fick ju ändra budskap och sa att, ja, vad handlar det om? Skandinaviska kyrkan, va, i Sverige, eller i Norden, va, överallt. Apati. Ja. Man är inte längre berörd. Man lyssnar inte längre till Guds ord. Nu ska jag ta upp en annan sak då. Det är Jakob och Esau. Det är bara genom kunskapen om Gud som du kan få förstå mönstret för Guds domar. Och det är bara genom kunskapen om Gud som du kan förstå de svåra texterna i Bibeln. För visst finns det svåra texter i Bibeln. Och jag ska försöka förklara, för nu har ni ju hört hur Gud dömer. Ska ni få se. Det här är en svår text för många. Romarbrevet 9:3-13. Det står skrivet, Jakob älskade jag, men Esau hatade jag. Ja, det har ju svårt att förstå. Vad ska vi då säga? Att Gud är orättfärdig? Naturligtvis inte. Alltså är han barmhärtig mot den han vill, och vem han vill förhärdar han. Då ska jag använda andra ord så det blir lättare att förstå. Det är mycket lättare att förstå om jag använder de här orden. Jakobs hjärta kom jag åt. Men det gjorde jag inte med Esaus hjärta. Ser ni att det förhärdes? Det var. Gud försökte ju och försökte och försökte och försökte och försökte. Stäng, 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 va. Men Jakob, han längtar ju efter något, va. Det märkte du ju. Han vill ju ha välsignelsen. Och nu ska du veta att välsignelse och förstfödslorätt i Bibeln är samma sak. Då blir det lättare sen att förstå skriften. Vi går vidare, får vi se vart vi hamnar nu då. Båda tillhörde Guds familj på den här tiden. Men Gud dömde, eller hur? Gud hatade inte Esau som vi tror. På mänskligt sätt ser det ut som han gjorde det redan. Det var ju kört. Här har du ju kalvinismen, förutbestämmande. Men det är ju inte, det är ju inte på det planet, va? Han föraktade nämligen Guds förstfödslorätt. Vem är det? Förstfödslorätten är person. Det är Jesus Kristus. Det är förstfödslorätt. Att bära, föda Jesus i oss, bli född på nytt. Det är de först. När vi blir födda på nytt har du Jesus i dig, va? Det är förstfödslorätt. Utan han förnekade detta. Och då, det är ju ganska mycket dårskap, va? Eller hur? Nu förstår vi varför det står att ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. Men det var ju inte alla som den kärleken kom in i. Det är ju inte alla som tar emot budskapet och blir förvandlade. Men Gud gav Jesus för hela världen. Många är kallade, men få utvalda tar emot. Det står att Esau åt och drack, stig upp och gick sin egen väg. Så lite värdesatte Esau sin förstfödslorätt. Alltså med andra ord, han föraktade Jesus, hörnstenen, kan vi säga då. Ja. Och nu är det så här, och det har jag sett på andra genom i livet. Tar du Jesus på allvar, då tar han dig på allvar. För det är nämligen så här, det mått du mäter med kommer du också att få igen. Satsar du stenhårt på sanning så kommer du också att få sanning. Då ska vi se hur Gud älskade Jakob. Det kan vi ju undra. Jo, det visade sig genom tuktan och formning. Alltså välsignelse, va?
Det är det. Så omvändelse är Guds välsignelse i Bibeln. Men han förhärdade Jesus, eller förhärdade Esau. Han fick vad hans hjärta längtade efter. Andlig död, va? Köttets sinne är död. Ja. Då ska ni få se vad Apostlagärningarna 3:25 säger om välsignelse. Ni är barn till profeten och arvtagare till förbundet som Gud slöt med era fäder när han sa till Abraham. I din säd, alltså Jesus Kristus, va, ska alla folk välsignas eller inympas. För er först har Gud låtit sin tjänare träda fram och han har sänt honom för att välsigna er genom att omvända er från era onda gärningar. Ser du att det har med förstfödslorätten att göra, va? Ja, det har med förstfödslorätten att göra. Att vi vill likna han som är den förstfödde, va? Ja, vi ska alltså in i Kristus och Kristus ska in i oss. Och det ska ske genom omvändelse, men glöm inte att omvändelsen tar tid. Omvändelse. Vi predikar ofta omvänd er. Men enligt min erfarenhet tar omvändelse tid. Det är så. Omvändelse på hebreiska är shuva. Och det betyder gå ett helt varv tillbaks. Omvändelse på grekiska betyder metanoia, va, tror jag det. Det betyder sinnesändring. Så det börjar ju alltid på ett ställe. Och så börjar en ökenvandring och så kommer du in i löfteslandet. Ja. I Jakobs fall så började allt vid Betel med en uppenbarelse. Jakob tar en sten. Han måste vara väldigt stenskallig eller hårdskallig. Och så lägger han den under huvudet och ska sova. Och då har han en dröm om människosonen, ni vet, Jakobs stege. Men det är bara det att på hebreiska så betyder det här huvudskalleplatsen. Det är ju Golgata, va? Ja, det är precis vad det är. Huvudskalleplatsen är Golgata. Och du kommer att få gå ett helt varv runt och möta tuktan och formning precis som Jakob gjorde. När Jakob, märk väl nu, för när Jakob kommer tillbaka igen till Betel så blir han omvändelseförkunnare. För då börjar han predika för andra att gräva ner sina avgudar. Det är rätt bra att ha rent mjöl i påsen själv innan du predikar omvändelse för andra, för då drar du en dom över dig. Ja. Eller hur? Han hade gått den vägen själv. Nu blev han omvändelseförkunnare. Gräv ner avgudarna under ekarna här, för det här kan ni inte ha med er in i Guds hus. Och det blev kraft också, för de flydde, va? Ja, de gjorde precis vad Gud sa. Nu ska ni få se något annat spännande här då. När efter Jakob hade gått igenom och sett Guds ansikte vid Peniel och blivit välsignad och fått förstfödslorätten, så möter han ju Esau. Och vet ni vad Esau säger? Esau står ju för den världsliga oandliga, som ni har förstått. Jag är rik och jag behöver ingenting, säger Esau. Så går vi till Laodiceas vittnesbörd. Ni vet det där, jag skulle skriva och skicka ut i församlingen, och vad säger de? Jag är rik och jag behöver ingenting. Apati. Apati, total okänslighet när du läser Guds ord. Det händer ingenting. Förhärdelse. Uppenbarelseboken 3:17. Du säger, jag är rik. Jag har vunnit rikedomar. Jag behöver ingenting. Men du vet inte. Eller, du förstår inte att du är fattig, blind och naken. Förstfödslorätten eller välsignelsen leder alltid in i Guds hus på Sions berg. Det är samma sak. Nej, ni har kommit till Sions berg.
Den levande Gudens stad, Guds hus. Det himmelska Jerusalem till änglar i mångtusental, lyssna nu. Till en högtidsskara som är färdig för en fest, står det där. Vilken fest, vad väntar vi på? Halleluja, bröllop va? Ni har kommit till bruden. Ja, hur ser den ut? En församling av förstfödda. Du kan aldrig bli kallad förstfödd om du inte är formad efter den perfekta hörnstenen som Gud la i Sion. Nej, här har du bruden. Bruden formas just nu och går igenom eld. Det finns så många som går igenom fruktansvärda lidanden. För Gud ger inte upp sitt verk. Hur konstigt de får hålla på med vad de vill. Gud ger inte upp. Han kör sitt race. Han ska bygga upp sin församling för sin återkomst. Det är det det handlar om. Tillbaka till den profetiska drömmen igen. Det tillstånd som rådde bland samfundsledarna var blindhet och dårskap. Man hade förlorat förmågan att se och förstå skriften. Det var ju Esaus dom. Laodicea. Eller hur? Laodicea. Ni vet hur man tänker idag i de här församlingarna och i de här byggena. Vad har vi? Vad vill vi? Vad gör vi? Va? Vi har ingenting. Men Jesus har. Han har. Jakob blev välsignad och fick förstfödslorätten och bytte namn till Israel. Vet vad det betyder? Guds prins. Eller den som ärver Gud. Men du är ju en som är insatt och ärva allt. Jesus va? Men du får ärva tillsammans med honom. Och panten på hans arv som du har fått i dig kallas för den helige ande eller hjälparen. Och i den anden kommer Jesus, eller rättare sagt anden utgår ifrån honom, står det till och med. Nu ska vi se den profetiska bilden av Josef då. Josef i Bibeln, det visste ni va? Det är en bild på Jesus det också. Ja, jag ska bara korta ner det här nu då. Avslutningsvis. Josefs lidande och välsignelse känner vi till. Han är alltså en bild på Jesus Kristus, hörnstenen. Och han är förstfödslorätten själv, den förstfödde. Josefs namn betyder halleluja. Han som förökar. Ja, det är helt underbart, för det sa ju Gud till Abraham. Om du vandrar inför mitt ansikte så ska jag föröka dig. Och jag ska vara ditt beskydd och jag kommer att vara ditt oerhört stora skatt. Värde. Du behöver inte känna dig värdelös med Jesus boende i dig, och det kommer du uppleva också. Nu ska vi titta in profetian över honom som står profeterat i första Mosebok 49 och 22. Ska ni få se sen. Paulus är ju hebré, så han hämtar ju allting ur hebreiska skrifterna när han tar sina evangelium. Ska du få se här då. I Efesbrevet, eller första Mosebok 49, 22. Nu är det Jesus jag talar om. Ett ungt fruktträd är Josef. Ett ungt fruktträd vid källan. Grenarna når över muren. Bågskyttar oroar honom. Och har ni märkt det när jag har med Jesus att göra? Blir man ganska mycket attackerad. De skjuter på honom och ansätter honom. Men hans båge förblir fast. Och hans händer och armar är spänstiga genom dens händer som är den starke Jakob. Ja, precis. Genom honom som är herden Israels klippa. Ja, det är ju Jesus va. Genom din fars Gud. Han ska hjälpa dig genom den allsmäktige. Nu kommer det här. Förstfödslorätten eller välsignelsen. Vers
Ska vi ta från vers 23. Han ska välsigna dig med välsignelser ovanifrån ifrån himlen. Välsignelser från djupet som ruvar där nere. Välsignelser från bröst och moderliv. Din fars välsignelser når högt, högre än mina fäders välsignelse. Vet du hur högt den når? Jo, den når till de eviga höjdernas härlighet. Sions berg. Guds rike va? Det ska vara över Josefs huvud, över gässan på honom som är den högste eller försten bland sina bröder. Det råder ingen tvekan om att det är en profetia om Jesus och vad han gör när han flyttar in i dig genom sin heliga ande. Och nu ska ni få se hur Paulus citerar ifrån denna skrift när han predikar för Efesierna då 1 och 3. Lyssna du, det här är underbart. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader som i Kristus Josef har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Singular. Singular, vad kan det vara? Den helige ande och förstfödslorätten. Och där i kommer Jesus va? Liksom han innan världens grund har utvalt oss i honom för att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. Och då ska jag bara ropa, halleluja! Gud kände dig. Innan han ens sammanvävde dig så visste han hur din själ skulle vara. Och din kropp kom sen va? Sen väntar han på att du ska säga ja. Och det är syftet med varje människas liv. Det är därför evangeliet måste ut till alla länder. Kallelsen måste ut. För att människan måste svara ja eller nej. Alltså här snackar vi om meningen med livet. Vad är det? Ja, det är att träffa Jesus. Mitt liv var helt förstört i knark och droger. Jag satt på en parkbänk och ville ta livet av mig. Jag var helt utbränd. Kommer det bara en stilla röst. Janne, gå nu sanningens väg. Dig skall inte fattas. Pang, sa det bara. Så fick jag både tro och allting och reste bara på mig. Lämna med mina polare som just skulle braka igång en shobang med hash. Och kom till Riabyrån. Och fick en bibel. Och slår upp den och det står det. Jesus säger, jag är vägen. Jag är sanningen, jag är livet. Ingen kan komma till Fadern utan genom mig. Det blev en totalvändning i mitt liv. Och jag har sett det i mångas liv också. När de har fått tag i Jesus. Men som sagt, vad det mått vi mäter med. Det är det mått vi får igen. Halleluja. Ja, tack och lov. Ja, vi slutar så där. Jag tror jag har fått fram vad jag ville säga då. Jag tror vänner att vi ska be här för jag tror att Gud kommer att tillåta. Vi går igenom. Ja, jag har gått igenom mycket grejer sista tiden. Men ära halleluja säger jag bara för nu kommer guldet fram genom prövningarna. Amen. Gåvan. Smörjelsen. Kraften. Allt kommer bara genom korset. Det visste ju Paulus den här vägen han kommer till Korint. Ni tror väl inte han var hycklare va? Så han stod och predikade omvänd och sa att han inte hade gått igenom ett själv. Det var ju precis som vad han hade va? Vad var han i öknen i 14 år innan han var till Jerusalem? Och därför kunde han för apostlarna det evangeliumen som han skulle predika för hedningarna. Och så säger han att det var kraft. Det här, vänner, har kraft att förvandla människoliv. Det här är bättre än psykologi. Ja, käre Jesus, tack och lov. Herre, välsigna oss, gode Gud. Välsigna den här dagen, välsigna våra liv. Herre, forma oss och sätt oss samman till ett heligt tempel som ska tjäna dig i kraft av den helige ande, Herre. Vi ber i Jesu namn. Amen.